Mira, escucha, yeah. Checa mi producto. Tiene good, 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 so good, pro. Meta de esa haters, goro, tenke papa de nina, holero de ne yut po. Eden putting words on the foot po. I förråd, källa, våning till foot po. Aina börjar undra vad det är för något som har rådet gått och blivit så hook på. Kom handla den, sätt i dina grabbar, det finns dunder, ubanka den. Hälsa alla kidsen ner i centrum, att det kommer en idag så kommer bota alla nena satsinen. Sedan igen, torta la kaffa, jag vaxa alla kunder, vad vill du mannen? Jag vet att hela orden, de har läckt det, för jag hörde vad du kockar på något timme, lite bättre kvalitet. Wo na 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 na, all the dappers under me, they be got in. Wo na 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 na, wo na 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 na, for don't be tossed up in the middle if it's para na na. Wo na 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 na, me formula fi singing, I be so much on my mama. Yeah, no time in the lab it over. From stealth, no thing a jibba ba. Bingo. Det här är ny substans, inte sett på the street någonstans. Ger energi konstant, det för lätt jag har min och fan. Kurera de klipp som det finest herb. Tje vilken tripp, ingen all to shit. Jag lämnar det med smile och en nice humör. The red line in the pendant. Ortens distributör, vad händer? Det finns att skapa en annan trend. Det är från tunnelbanelinjerna till pendeln. Dina fyra säger. Wo na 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 na, och det där person de vet hur vi går till. Wo na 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 na. Det här är ny substans, inte sett på den street någonstans.